ryska heter då Reebok. Även här är det viktigt att man når en rak linje i kroppen när kulan är i överläge. Det ska vara 6 punkter. Handled, armbågen, axel, höft, knä och fotled ska vara i rak linje för att lyftet ska bli godkänt. Det är väldigt strikta regler just på utlåsningar, hur man använder den andra handen, hur benen används. Här kommer utlåsningen i rätt position och så upp i jerk. När man frågar kettlebell-kunniga coacher och man ber om att få den mest ultimata kettlebell-övningen, den som jobbar med alla muskler, som jobbar med hjärtat på bäst sätt, så säger man unisont, long cycle. Ska man bara göra en enda regim? Det ska vara lite mer krut i kroppen. De här 15 åren yngre gör lite kraft i musklerna. Spazzina. En stor applåd för de här fantastiska idrottsmännen.